You're the color of my blood. You're the pain, you're the cure. You're the only thing I want to touch. Never knew that it could mean so much. So much. You're the fear, I don't care. Cause I've never been so high. Follow me to the dark. Let me take you past our satellites. Can you see the world you brought to life? To life. So love me like you do. La la, love me like you do. Love me like you do. La la, love me like you do. Touch me like you do. Ta ta, touch me like you do. Varsågod, Kirsti. Det här var... Du är drömsk. Du är ljuvlig. Du är, alltså för mig, du är som en Disney-saga där du står. Det är helt underbart. Det var fantastiskt. Tack så jättemycket. Hämta andan nu. Nummer ett. Bättre än originalet. Tack. Oj, oj, oj. Nummer två. Du gav verkligen liv till den här låten också. Som jag tycker om den här låten mer när du sjunger verkligen. Mycket bra. Ska man säga någonting som verkligen greppade mig, det var när jag kom till refrängen och gick ner så otroligt lågt i basen som bara vibrerade och sen lyfter upp hela låten en oktav och då bara satte vind i seglarna. Sen ovanpå det, den här bakelseklänningen, den är kanon. Oh, thank you. Hon är ju hur snygg som helst. Det var en komplimang från Bagge, jag är helt säker. Och framförallt så är ju du powerballadernas konung. Du tillför sån smärta i den här låten. Tack så man bara blir förälskad på nytt. Inte mig, hoppas jag.